Previously on hjälp. Var är min snopp? Här har vi den. Skitbra. Måste du vänta 2 år på att få en ny operation? Vi är läkare. Åh, oh, fy fan! Ni tycker inte kroppar är äckliga. Ja, herregud. Jag har grävt de här rören i timmar och hittat mer skiten på TV3. Du kan inte bara rusa in här när jag har patienter. Ah! Fan, fick en idé. Det måste jag prova. Hejsan, hoppsan. Hur mår en sån här kille idag då? Hagagatan 11, tack. En kabanoss, no, för fan. Drive. Ta de där jävla kasslerstrumporna och sticka ifrån nu. Jävla lillbabs wannabes. No, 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 är en jävla idiot, no, eller? Mm, jävlar vad det är. Nu är vi färdiga. Nu åker vi på sightseeing alla tre, tycker jag. Nu är min lunch fullständigt förstörd. Nu ska du få ett hundkoppel här, din jävla labradorarsel. Nu ser ni. Nu blir det Örjan sightseeing här. Där. On the right side you have some water och Liljeholmsbron. Stop, please. Are you born? Leftwick Street kallas området som ligger till höger om oss här nere. En massa ungdomar brukar. Det går nog bra där, ska du se. Vad sa du? Vill du till Östermalm, sa du? Det är en bit att åka, men vad fan. Men Benjamin, du måste ha den här kroppen i 2 år. Mm. Du kan ju inte gömma dig för Maja i 2 år. Inte. Hur länge tror du jag kan gömma mig då? Men ni ska ju segla jorden runt. Mm. Hur tror du det ska gå om du inte berättar det här för henne? Vad menar du? Bara för att vi är 2 kvinnor på samma båt så kan vi inte hålla sams, menar du? Då kommer det bli värsta catfighten. Bara för vi är 2 kvinnor. Är ni så? Menar du det? Nu tycker jag du är väldigt sexistisk. Benjamin. Ja. Du kan inte gömma dig för världen. Så här kommer du att se ut de närmaste 2 åren. Det är lika bra att du inser det. Ja, då... Du har nog rätt i det. Jag kan ju inte gå runt och hata mig själv i 2 år, eller hur? Nej. Jag måste ju... Alla andra kanske kommer tycka att jag är ett perverterat missfoster, men jag kan ju inte tycka det, eller hur? Nej. Jag måste ju acceptera mig själv. Ja, visst, just det. Ja, då måste jag berätta det här för Maja. Ja. Ja. Snart. Nej. Nu. Nu? Men Maja är ju inte här. Var är Maja? Jag ser inte Maja här. Jag kan inte berätta nu. Nu är det kört. Så snart du ser Maja, ja, så berättar du för henne. Ja. Och hon ser mig. Och hon ser dig och du, ja, ser henne. För om, om jag bara ser henne, om hon gick på gatan här, jag bara skriker. Maja, så kan jag berätta. Hon hör ingen, hon bara går vidare. Benjamin, så snart du träffar henne så berättar du för henne. Ja. Det är det första du säger när du ser henne. Kan börja med ett hej, kanske. Hallå! Hej! Hur mår man, lilla konvalescent? Det är bra! Ja. Ja, och grytan är snart klar här. Och, så. Du, jag och vin har köpt. Vad har du köpt för vin här? Du köpte det som du tycker om. Ja, Pata Negra. Det, Pata Negra. Gott. Men du, varför har du flytvästen på dig? Jag har flytväst på mig, ja. Det har jag. Det har jag. Konstigt. Ja, lite konstigt. Ja, det kan man tycka är konstigt att stå här inne med flytväst. Men jag tänkte säga att jag ska vänja kroppen vid flytvästen. Okej. Okay. Inför omseglingen. Okay. Så att man känner lite på hur det känns. Skeppahoj! Ja, skeppahoj. Du behöver inte göra det nu. Nej, du salt. Jag ska bara... Nu, jag måste salta innan den skär sig i soppan. Sätt det så länge. Memolan. Den ska vara jättebra mot
Massor. Memolan. Kom igen nu för fan. Ska du ha den här på dig när vi ska äta? Ja. Aha. Jag tänkte det. För att den är väldigt slabbig, den här grytan. Så att inte jag slabbar ner min fina tröja som jag älskar så mycket. Ta av dig flytvästen. Du ser fan inte klokt ut. Nej, jag vet. Jag ser inte. Jag borde ta av den här. Jag känner ju det när jag sitter här. Jag borde ta av flytvästen. Det känns jättekonstigt. Men jag måste, vet du, Maja, jag måste säga en sak. Jag måste berätta en grej för dig. Mm-hmm. Mm. Vad? Va? Du sa att du skulle säga någonting. Skulle jag? Ja! Jag ska väl inte berätta. Vadå? Vad menar du? Varför då? Därför att du sa att du skulle göra det. Sa jag? Ja. Det var ju du. Ja. Du sa va, sa du. Ja, men säg nu, vad är det? Sa du? Jag tycker allting är ganska normalt. Det tycker du? Ja. Mm. Men vad är det, Benjamin? Du är så spänd. Och... Spänd? Jag är inte spänd. Vill du ha vin? Men öppna flaskan först, Benjamin. Jag kände det, att det var ju helt konstigt att korken var kvar och kuken är borta. Va? Skål! Robert Aschberg. Okej, och vad är ditt problem egentligen? Känner dig ledsen? Riktigt ledsen i själen och så? Mm. Och hur ofta gråter du dig till sömns? Minst varje natt? Det var ofta, Robert. Du måste vara väldigt stolt, Örjan. Ja, texten är helt jävla obegriplig, men bilden på mig är ju grym. Och vad står det i själva artikeln? Jag vet inte fan. Jag slet den där från pressbyrån. Jag läser aldrig kvällstidningar. Nej, men de har väl intervjuat dig? Nej. Jag drog direkt efter jag snackade med snuten. Fast det ringde någon finne idag och ville ha ensamrätt på någon jävla story. Fredrik Fittanen eller vad han heter. Virtanen kanske. Ja, whatever. Men snacka kan han väl få göra. Bara han inte tafsa på mig eller hålla avståndet. Man vet ju journalister är jävla two-timerset hela bunten. Mm. Är du besviken på dig själv eller? Du är inte riktigt nöjd med dig själv? Nej. Men då får du väl se till att förändras. Bli lite bättre helt enkelt. Det var mitt bästa tips. Hej då på dig. Lycka nu till, Robert Aschberg, för guds skull. Hej då. Efter att ha prövat vår nya medicin Xenofasanin på tusentals människor insåg vi här på Farmeda att vi kanske borde frågat dem först. Xenofasanin, när det är bieffekterna du vill åt. Oh,
igen, Filip Virtanen. Välkommen hit, kul att du är här. Tack. Toppen. Lisa Marie här från Anti-Trafficking-föreningen vill ge dig ett diplom, tror jag, och ta en bild. Okay. Hej Lisa, var det jättetrevligt att träffa dig. Dorian Lax. Verkligen jättetacksamma för dina stora insatser här. Okej. Ja, men det räcker va? Ja. Det räcker va? Tack. Kan jag få köra lite bil? Ja, absolut. Lilla Pocahontas, nu får du väl ändå ta och slipa lite på dina punchlines. Eller fröken kanske tycker att det här är roligt. Vadå? Nej men gud, vadå? Ja, vadå? Lika oskyldig som familjen Goebbels. Ja, det är väl klart. Det är inte så lätt att hålla koll. Det är väl en självklarhet som visar att man kan bara klämpa in i vilken fastighet man vill. Eller bor fröken här i fastigheten? Fel svar. Okej, nu tänker jag så här. Ja, men jag går in i den där bostadsrättsföreningen och bara går runt lite grann och knackar på lite dörrar där jag tycker att det luktar gott. För att vadå? Det är väl ingen fara? Men jag är ju Peter Rydqvists flickvän sedan en månad tillbaka. Det tror jag det. Men å andra sidan, med hans sexualvanor skulle man bli tvungen att knapra kovipenin till frukost så blir det någorlunda acceptabelt igen. Nej, det var skämt såklart. Vad är det, Benjamin? Du äter ju ingenting. Vad är det som är fel? Jag vet inte. Jag känner mig lite konstig. Jag tror jag ska ha mens eller något. Jag vet inte. Vadå? Mens? Ja. Du sa mens? Ja, jag sa mens vi äter, tycker inte jag att vi ska prata så mycket. Jag tycker det är lite oartigt. Aha. Men jag pratar ju mens vi äter. Ja, nu sa du mens. Jaha, här sitter du och säger mens. Det var ju fräscht när vi sitter och äter. Tycker inte jag vill prata mer om mens eller andra flytningar för könsorgan överhuvudtaget. Absolut. Bra. Bra. Skål för att inte prata fitta vid matbordet. Man har det man har. Punkt. Välkomna! Idag har vi en gäst här som en man. Det borde finnas många fler av om ni frågar mig. Hej. Så här beskrivs han av tidningarna i veckan. Jag spöar skiten nu. Mm. Hjälte räddar offer för rysk trafficking. Välkommen, Örjan Lax. Örjan, berätta vad som hände egentligen. Jag satt och käkade korv i bilen och så... Så ska hon flina så där hela tiden. Som ska stå så eller? Ja, filmar vi nu eller? Ja, vi filmar nu. Det går ut nu. Titta på, kolla på mig så lugnt bara, hör igen. Mm. Vi snackar du och jag då. Ja. Ja. Kan du berätta mer om bråket med Halliken? Var han Hallik? Alltså, han har erkänt. Okej. Okay. Det är väl någon fasad, det var fan inte jag. Men vad tycker du om trafficking? Man får väl ta ett snack med brudarna om det fortsätter. Eller, hej, vad fan. Någon måste ju sätta upp rondeller och skit, men jag har ju inte lust att göra det. Men vet du vad trafficking är för någonting? Ja. Ja. Det är de här rondellhundarna och jag kan inte riktigt fatta varför man ska sätta upp dem. Folk i arabländerna blir upprörda någonstans som man känner för mänskligheten och tar sitt ansvar. Så att... Så det handlar ju om att oskyldiga unga flickor smugglas i Sverige, kidnappas, smugglas, kanske läggs i en bil, skickas hit och säljs sen som prostituerade. Jag vet inte, vadå, var det horor i bilen? Mm, ja. Jag har en policy. Är det horor i bilen i tjänsten så ska jag ha procent. Men du måste ju känt någonting när du ingrep här och räddade de här flickorna. De såg ju rätt glada ut, så då trodde jag kanske att vi skulle, inte vet jag, att de... Vi kunde gå ut. Någonstans drömmer man ju om två brudar, jag vet inte hur du... Ja, du förstår att det fungerar så här, den här fastigheten. Att vi har faktiskt folk som betalar för sitt håravfall. Jag är ju Peter Rungfjus flickvän. Okej. Ja, men då är väl inget långskott i så att du kanske sover över och använder dusch och varmvatten ibland. Ja, det händer väl ibland. Det där är inte okej. Men vad pratar du om? Och låta den där tjocka hästtaglarna rinna ner genom avloppet. Så någon annan får gräva ner och hämta upp dem. Visst, men då är det väl inga problem. Jättebra idé. Bra att du sa det. Hallå, det är Peter Rungfjus flickvän som ska in här och skita ner. Så att absolut, gå in du. Och ta hästtaglet och klippa av alltihop och lägg ner i hålet. Det är väl en jättebra idé.
Hälsa Rydqvist nu. Jag vill kila iväg. Ingen fara. Han kidnappar unga flickor. De här flickorna, de förs ju hit. Kidnappas för sitt, kanske bagageluckor. Man får se så här också. Så länge det finns bagageluckor så lär ju folk stoppa saker i dem. Det är inte bra, men vi måste förstå det, att det kommer att hända. De tas ju mot sin vilja och skickas hit. Säger du. Säger du. Du säger det. Och hur vet du det? Jag trodde att det var därför du ingrep. Ja, men hur kan du sitta här och säga att det var mot deras vilja? Har du snackat med brudarna? Går du runt på stan och snackar med brudarna? Står du här i kön här på NK mot din vilja? Eller är det någon ryss som har placerat dig i kön? Hur fan kan du säga det? Nej. Men hej, du kanske är, inte vet jag, Mr. Magic. Come on, yeah, business. De tjänar pengar, precis som du och jag. Vi är lite horor, vi också, på ett sätt och vis. Vi sitter och horar i tv nu. Tycker du att det går att jämföra? Ja, för fan. Då är det Jan Johansson nästa. Venerisk sjukdom förmodligen. Och du, han är lite generad för att du är kvinna, så ta det lite lugnt med honom. Herregud. Hej, Jasmin. Hej. Vad var problemet? Jag tror att jag har fått en... En snopp? Nej, alltså jag tror jag har fått en... Fått, sa du, så du har inte betalt för det då? Nej. Jag har varit... I Thailand och träffat någon som inte var riktigt frisk i fisken? Nej. Nej. Jag förstår. Nej, men vet du vad, att vi kanske skulle ta fram en sån här, vad heter det, en liten sån här, vet du det? Lilla topsen. Nej. Nej, förresten, vi gör så här, du drar ner byxorna och så tar du fram, vad heter det? Min snopp. Din snopp, ja. Det är bra. Ta fram din snopp. När jag trycker här så kommer det som de här flytningar då som... Egentligen kanske jag börjar bli normal. Hur då menar du? Rinnande varbölder, är det äckligt? Jaha. Liggsår då? Tånaglar, gula som råa makaroner. Folk som missuppfattar ett avföringsprov och bajsar direkt i koppen, ja. Upp till bredden. Ja, det där är ju vidrigt. Det får inte jag tycka. Vet du varför? För jag har en vit rock. 99% av befolkningen har inte vit rock och de tycker det är äckligt. De tycker det är jätteäckligt och det börjar jag tycka nu också. Och därför kanske jag börjar bli normal. Men du har ju valt läkaryrket, Jasmin. En liten analfistel som brister. Det är bra nu. Det räcker, det är bra. Hej Jeanette, det är Filippa. Stör jag dig nu rakt mitt i ditt möte? Jag ska bara fråga en sak. Jag har tråkigt, vad ska jag göra? Okej. Okay. Ingenting. Okej, hejdå. Tråkigt. De tvingas ju hit. Ja. Tvingas till prostitution. För jävligt. Tvingas till porr. Men tvingar de dig att titta? Gotcha. Här borde porrbranschen ta sitt ansvar, va? Man skulle kunna ha lite information om porr. Ta en labbscen, de är ju bäst, va? Då vill man veta, den här Eva, hon kanske är en vanlig, trevlig sjuksköterska som kör lite vid sidan om, va? Medan tysta Olga kom hit en bagagelucka. Den informationen skulle jag vilja ha. Svanmärkt porr. Ja. Bra handling, intressant, spännande. Något för henne, va? Lite knulla, något för honom, va? Ja, jag förstår inte riktigt, kan du förklara? Jag är feminist. Det vill jag säga på en gång, jag är feminist. Är du feminist? Fast på ett annat sätt. Popcorn. Åh. Nej, jag fryser. Jag är ledsen, jag fryser. Gör du? Man ska värma dig. Nej. Nej. Vadå, ska jag sitta här själv och frysa då? Nej. Jag skruvar upp elementet. Ja, men lägg av. Hur ställer sig hjälten till prostitution? Jag köper inte sex, men liksom, hej, du, jag menar, är du lam?
Så då är det väl kanske okej att pröjsa en tusenlapp för att se någon knäcka häxa trycka pattarna mot bilar utan vad vet jag. Det finns ju. Man måste förstå att det finns. Åsemellan, det är ju mest brudar som inte får sex från annat håll som hamnar i det här. Va? Så att det är på sätt bra. Sen kan man också säga att det är ju rätt mycket fattiga människor som man kan se som någon slags riktat bistånd också. Det finns ju olika sätt att angripa problematiken på. Du menar att det finns någon slags politiskt korrekt agenda? Politisk porr, där sa du något. Det vore schysst. Politisk porr? Politisk porr. Man kan tänka sig massor av scenarier. Tänk dig Gun Hellsvik och Pagrotsky debatterar samtidigt står han och styr. Det skulle man ju kunna få fram budskap och underhållning på en gång. Jag bollar idéer här. Det händer grejer. Jag har aldrig tänkt på det. Porr. Politisk porr. Jag skulle vilja se Gun Hellsvik i en p-rulle. Det skulle jag vilja göra. Det skulle jag inte banga på. Jag skulle kunna betala rätt bra för det. Jag är jävligt trött på att tanka ner med Paris Hilton-rullarna och Britney Spears mus där i bilen. Jag känner bara hej, they look the same. Men Gun Hellsvik, där har du en fitta jag skulle vilja se. Men varför? Det är ju bara ett par bröst, det är väl inget konstigt med det. Vi är ju 3 miljarder på jorden som har det. Kvinnor? 3 miljarder kvinnor? Män har inte bröst! Nej. Och vad är det här? Vad är det här för något? Ja, män har inte bröst, kvinnor har inte rösträtt. Va? Nu tycker jag du är väldigt gammaldags av det. Benjamin, jag vill ha tillbaka min gamla Benjamin. Ja, men du ska få tillbaka. De kommer ordna det här. De opererar tillbaka allting. Ja, det gör de. Om 2 år.